I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Kristus är uppstånden från de döda. Ja, han är sannerligen uppstånden. Halleluja. Och låt oss be. Helige starke Gud, vi gläds och jublar inför dig som har uppväckt Kristus från de döda. Tack för att du förnyar världen och ger oss del av ditt liv som aldrig dör. Fyll oss med uppståndelsens kraft genom Jesus Kristus som lever och verkar med dig och den helige Ande från evighet till evighet. Vi ska så lyssna till påskdagens evangelium som i år hämtas från Markus. När sabbaten var över köpte Maria från Magdala och Maria Jakobs mor och Salome välluktande kryddor för att gå ut och smörja Jesu kropp. Tidigt på morgonen efter sabbaten kom de till graven när solen gick upp. Och de sa till varandra: vem ska rulla undan stenen från graven åt oss? Men så fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick in i graven och såg en ung man i lång vit dräkt sitta där till höger. Och de blev förskräckta. Men han sa till dem: var inte förskräckta. Ni söker efter Jesus från Nasaret, han som blev korsfäst. Han har uppstått. Han är inte här. Se, här är platsen där han blev lagd. Men gå och säg till Petrus och de andra lärjungarna: han går före er till Galileen, och där ska ni få se honom som han har sagt er. Då lämnade de graven och sprang därifrån, darrande och utom sig. Och de sa ingenting till någon, för de var rädda. När Jesus hade uppstått på morgonen efter sabbaten visade han sig först för Maria från Magdala, från vilken han hade drivit ut 7 demoner. Hon gav sig iväg och berättade för dem som var tillsammans med honom och som nu sörjde och grät. När de fick höra att han levde och att hon hade sett honom trodde de inte på det. Därefter visade han sig i en annan skepnad för 2 av dem medan de var på väg ut på landet. Också det gick bort och berättade för de andra, men inte heller det blev trodda. Sedan visade han sig också för de 11 medan de låg till bords, och han förebrådde dem deras otro och halsstarrighet, då de inte hade trott på dem som sett honom uppstånden. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Thank you.
en lång, dryg, mörk vinter. Är det snart igen vår och nu påsk. Och påsken är uppståndelsens tid. Allt det som vi säkert visste var sant ställs upp och ner. Egentligen ingen ordning alls. Ganska ofta är det så. Ingen ordning alls. Vi förväntar oss att saker och ting ska ske på ett för oss begripligt sätt. Men så ställs allt till överända. På Jesu tid väntade man på Messias, kungen som skulle befria från romerska ockupationen. Men när han kom var det inte som de hade tänkt sig. Och intåget i Jerusalem, det skedde på en åsna, inte en stridshäst. Inte heller var det begripligt för kvinnorna som kom till graven den här påskdagsmorgonen. Långfredagens mörka händelser, Jesus avrättning på ett kors, det var minsann en realitet. Och Jesus borde ha legat där i graven, död och kall. Men inte. Istället möter man honom levande. Obegripligt. Konstigt, men ändå. Och det är inte konstigt att de andra lärjungarna tvivlade på kvinnornas ord. Det är ju bara inte möjligt. Men Herren lever, våga tro det. Och det evangeliet räcks också till oss idag. Och Gud uppmanar oss att våga tro på det obegripliga. Samt se på livets mönster. Ur ett nytt och annorlunda perspektiv. Livets seger över döden. Och det ger oss framtidstro, trygghet och hopp. I en annars ofta svårbegriplig värld. Och egentligen är det ju så att påskens uppståndelsebudskap, det vi firar varje gudstjänst, varje söndag, året om. En dag i veckan för att påminna oss om glädjen, hoppet och framtidstro. I Jesu namn. Och låt oss be. Gud, du som är, vi kommer till dig med det som vi bär inom oss, både stort och smått. Och låt ditt ljus få lysa över våra liv, så vi kan se meningen i det som har varit, är och ska bli. Hjälp oss att se på världen och varandra med dina ögon, så att vi möter varandra och allt levande. Med kärlek, respekt och omtanke. Och hjälp oss att se hur vi kan använda det du ger. Så att det blir till glädje. Både för oss själva och för andra. Amen. Tillsammans ber vi också Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Och tag så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er, giver sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn.
Thank you.